109 i kompendiet, det var det vi avsluttet med på mandag. Side 109 var et eksempel vi så på, der det var ekspert på Storsenteret som skulle lansere iPhone 6 våren 2014. Og så regnet vi på kostnader, og vi regnet på inntekter. Og resultat, det vet vi alle sammen, både de som går økonomi og de som ikke går økonomi, at resultat er bare inntekt minus kostnad. Og vi håper at inntekten skal være større enn kostnaden da vi tjener penger. Og balanse, å gå i null, det betyr at inntekt og kostnader er akkurat like hverandre. Da går vi i null. At hverken tapper vi penger eller tjener penger. Men det er det som skjer etter den tiden som er også interessant i forhold til at vi ønsker å tjene penger. Det diskuterte vi sist gang. Og vi fant også det som maksimerte profitten, maksimerte fortjenesten. Og det fant vi ved hjelp av grafisk løsning. Altså vi plotta det totale resultatet. Kan vi slå på side 112 alle sammen? I kompendiet, 112. Vi plotta det totale resultatet på ene aksen, og hva var det som var på andre aksen? Er det noen som husker hva som var på aksen? Hvis vi ser på den figuren, hva som var på aksen her? Er det noen som husker hva x-en var i det virkelige liv? Ja, det er rett, og det skal gjenta så alle hører det. Det er antall solgte telefoner, altså etterspørselen om du vil. Så X er antall solgte telefoner, og så da spør jeg, hvilken benevning har X-aksen? Har det noen benevning, eller er det benevningsløst? Antall, hva er det? Det må være positivt, ja, det er riktig, så vi er i første kvadrant, det er helt rett. Så hvis vi ser på hva slags dimensjon, altså hva slags x, er det lengde, er det sekund, er det kvadratmeter, eller hva er x for noe? Hva slags benevning har x? Stykke, ja. Og stykke er faktisk benevningsløst, så antallet er faktisk hverken meter, eller sekund, eller kilometer, eller kubikk, eller hva det skulle være. X-en er faktisk dimensjonsløst, som det heter, altså har ingen benevning. Y-aksen da, hva slags benevning har Y-aksen? Hva slags benevning har Y-aksen? Kroner, ja. Så vi plotta antall kroner som funksjon av antall solgte mobiltelefoner. Og da ser vi at resultatet har et optimum. Vi ser det når vi plotter, for det her er, kan dere se bare ved stirremetoden på den funksjonen her, hva slags type funksjon den røde er? Ok, hva er den røde for noe? Hvilken type funksjon? Før vi, la oss si at vi ikke kjenner funksjonen, vi bare ser hva plottet er, vet vi hvordan den ser ut, hva slags type funksjon den røde der er? Det er andregradsligning, ja. Hvordan ser du det? Ja, for dette er et sad face, eller det kunne også være en smiley face da, avhengig av hva koeffisienten foran er. Og hva er koeffisienten foran her? Negativ, for dette er sad face. Det er helt rett. Men her ser du at jeg har plottet grafen i fjerde kvadrant. Jeg har plottet grafen i fjerde kvadrant her. Gir det mening? Ja, det var helt rett, og man tror ikke noen hørte det, så jeg skal si det høyt så alle hører det. Resultat, kan det både være positivt og negativt? Ja, hvis du har et negativt resultat, hva betyr det? Å tape du penger. Så tror vi det er fullt mulig å tape penger her i verden. Og derfor så kan denne være negativ. Men hvorfor er ikke X-en
negativ då. Varför har vi inte x bortover här? Oj så. Varför har vi inte x bortover här? Ja. Det ger inte mening att snacka om att sälja minus 19 telefoner, det ger inte mening. Därför så plottar vi inte det här i andra kvadrant. Den grafen här, den lever sitt liv kun i första och fjärde. Den lever sitt liv kun här. Det är helt rätt. Och här har vi bara löst det här grafiskt som ni ser. För toppunkten här, det är då förtjänsten är maximalt. Det är då vi är på toppen av fjället. Och då förtjänsten vår max. Och vi är ju businessfolk. Och vi önskar tjäna mest möjliga pengar. Och då kan vi bara läsa av grafen. Hur många telefoner må vi sälja för att få tjäna mest möjliga pengar? 760, så det ser vi av grafen. Då löser vi det grafiskt. Och då spör jag ett spörsmål. Kan vi lösa det där analytiskt? Ja, det kan vi. Hvordan kan vi göra det i princip? Lösa det här analytiskt? Det är en deriverte, och det ska vi se på kanske på slutet idag, för det har vi inte lärt om ända. Kanske en del av er har hört om det från videregående. Men väldigt enkelt sagt, som en liten uppvärmning, en deriverte är ett mål på bratthet. Så hvis det är helt flott, sånt som golvet här, är helt flott. Vad är brattheten på det golvet här? Null. Det är helt flott. Man trappar här i auditoriet, det går ju lite uppover. I alla fall för mig som går uppover då. Och då har det en viss brathet, en viss stigning. Då är en deriverte positiv. Så då bara för lite uppvärmning. Hvis vi är en liten majorisk karaktär som står och kryp upp här nu, så är det ganska bratt här. Och så är det fortsatt bratt här, men lite mindre bratt. Och hvis mauren är här uppe så börjar det att flata ut. Och hvis mauren är akkurat på toppen av fjället, vad kan du säga om brattheten akkurat i det punktet där? Det är null, ja. Och nu ska vi ha ett uppvärmningsspörsmål som är extremt viktigt i nästa kapitel. Hvis de spör det punktet där på toppen, vilken egenskap har det punktet där som gör att det skiljer sig ut från alla andra punkt på grafen? I antal spörsmålet. Det punktet på toppen där som jag har markerat. Vad är det som gör att detta punktet där skiljer sig ut från alla andra punkt på den röda grafen? Ja, det är helt rätt. Det är maxpunkt. Det är helt rätt. Det är en maxpunkt det. Det är helt rätt. Men vad kan vi säga om brattheten till det punktet där? Brattheten är null, ja. Och då spör jag spörsmålet, är det någon andra punkt på grafen som har också bratthet till null på den röda grafen? Nej. Det är bara detta punktet här och inte någon annan punkt som har bratthet lik null. Det kan vi gärna skriva på figuren vår, för det är i alla fall en god uppvärmnings information till kapitel 3 som vi kanske ska börja på idag. Brötthet är lik noll, kan vi skriva där uppe. Sida, kan det 112. Där har vi en sån funktion som det här. Totalt resultat som funktion av x, och x är här brötthet het är lik noll. Och så ska vi vara lite mer matematisk och se att stigningstalet är lik noll. Det är lika bra att se. En annan måte att se på en deriverte. Deriverte är lik noll. Och så ska vi skriva det matematiskt. Och det har vi inte lärt ännu, men vi bara följer det på som ett sista punkt här. Det ska vi lära om nästa, kanske nästa timme. Det totalt resultat dx
är lik 0. Skriv ner detta här gärna alla samman på 112 för detta är god uppvärmning till kapitel 3. Brottet lik 0, stigningstal lik 0, derivert lik 0 och matematiskt så betyder det här och det ska vi komma tillbaka till. Brottet lik 0. Den där ja. Det står David och så totalt resultat av x. Vi kan kladda lite på sidan då, så att det här är d dx av noe är lik 0. Och så satte in här vad vi ska derivera av. Och det vi satte in här, det vi deriverar är ju denna. Den där. Så då satte vi in den. Det totalt resultat av x. Det ska vi lära om här i kapitel 3. Kapitel 3 så detta här är lite bara lite uppvärmning alltså. Men som sagt då, låt oss gå igenom det här allt från det vanliga vardagsliga till vanlig norsk till matematisk språk och därefter flykt till matematisk symbola. Vi skönjer att brottet lik 0, det den köper vi. Då är vi på toppen. Men hvis vi bruker litt mindre hverdagslige ord enn brattet, så er det stigningstall. Altså stigning er lik 0, altså du er akkurat flatt på toppen her. Her er vi på vei oppover. Så hvis vi ser her nå, at her er vi mauren, går den opp sånn. Ganske bratt, men litt mindre bratt, mindre bratt, mindre bratt, og så blir det ganske platt, og så blir det helt platt. Og så hva som skjer her da? Ja, nå er det ganske bratt nedover. Så nå er vi på vei nedover, og da går det ganske bratt nedover. Så brattet kan både være positiv og negativ, avhengig av om på vei opp eller ned. Men det som skiller det der punktet ut fra alle andre punkt, det at brattheten lik 0. Skriv ned dette her. For det ikke står skriv ned alle sammen, dette her på side 112. Toppunktet skiller seg ut fra alle andre punkt på grafen. Ved at. Toppunktet, bam, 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 skiller seg ut fra alle andre punkt på grafen. Totalresultat av x, den grafen vi snakket om, ved at brattheten lik 0. I detta punktet här. Här akkurat på toppen så är det flatt. Akkurat, med andre ord, akkurat på toppen, så er det flatt. Altså til og med en nål, altså hvis det her var en nål da, så ser vi at akkurat på toppen og på spissen av krittet mitt, om det her har vært en nål, så er det fortsatt flatt på toppen der. Uansett om det til synlig at det ser spist ut, så er det flatt akkurat på toppen. Når vi liksom går fra oppover til å gå nedover.
Köper dere den? Så här har vi bara löst analytisk och vi ska lära oss till att lösa detta här grafisk. Nej, det här är grafisk och vi ska lära oss att lösa det analytisk senare. Kanske allerede idag. 113 kubiska funktioner. Två, fyra kubiska funktioner, sida 113 i kompendiet. Så en kubisk funktion, den ser sånn ut. Er noen som har et annet navn på en kubisk funksjon? Ja, så det kan dere gjerne skrive på her hvis dere vil, på side 113. Kan dere skrive her eller et eller annet sted? Tredjegradsligning. Eksempel. Går det på side 113 fortsatt. Det fra bedriftsøkonomi at vi antar at vi har en kostnadsfunksjon, og det som er hovedpoenget nå. Nå bare gir jeg. Er dere med? Nå bare gir jeg en funksjon i hendene til dere, og la oss si det at, ok, la oss si at historie viser, eller at vi har erfaring som viser at følgende funksjon er en god modell for virkeligheten. Og nå skal vi bare ta det for god fisk, og så skal vi prøve å regne på konsekvensene av det, og prøve å forstå den. Men det er egentlig et veldig godt spørsmål når dere spør, hvor kommer den funksjonen her fra? 0,02 gange x i tredje minus 3x i andre pluss 175x pluss 12.320. Det er et godt spørsmål. Hvor kommer denne funksjonen fra? Og det er litt basert på erfaring, kan det være, hvis vi skal modellere et økonomisk system, eller vi skal modellere et statistisk system, eller et logistikkproblem. Det kan være mange ting som kan modelleres med forskjellige funksjoner. Men nå skal vi bare plotte den der og prøve å forstå den litt. Hvorfor skriver parentes x her? Ja, hvorfor skriver vi k og så parentes x? For å understreke det faktum at det som er den uavhengige variabelen her, hvis du skal plotte den her, så skriver vi k her, og så som funksjon av x her. Så er det altså x'en som er uavhengig av variabel. Og da kommer den dit ned. Og kostnad, det her er ofte en kostnad, derfor så kaller jeg det k, så den kan ofte være nok. Og la oss si da at x, det er bare antall enheter av varen. Der. Antall, det hashtagnet der, er ofte bare et forkortelse for antall. Antall enheter av varen. Og det er jo akkurat samme, helt analogt med mobiltelefon-eksempelet vårt. X er bare antallet av varen, og varen i det eksempelet var mobiltelefoner, men selvfølgelig det kan være hva som helst. Og så blir vi bedt om at X'en ligger i intervallet 0 er mindre enn X er mindre enn 175. Så vi har en begrensning på X. Og det er jo oppgitt. Det kan for eksempel være at x'en må jo være positiv, det kan vi forstå. Så x'en må være større enn. Er det noen som husker den der gap-regelen som vi snakket om, at hvis det var et gap den veien, hvordan skal vi lese dette her? Hvis vi skal starte der og lese den veien, hvordan skal vi lese dette her hvis vi starter derifra og leser det?
Ja, det var helt rett, men jeg tror ikke noen hørte det, så jeg gjentar det. Gjentar det høyt, så alle hører det. Null, og så kommer vi dit. Og når gapet er den veien, så er det mindre enn. Null er mindre enn x er mindre enn 175. Mindre enn, eller lik 175. Da prøver vi å gå andre veien. 175 er større enn eller lik x, der x er større enn 0. Skal jeg gjøre en tredje ting. Nå skal jeg starte på midten, og så går jeg til ene veien, ene veien, og andre veien, andre veien. Starter her på midten. X'en er større enn 0, og x'en er mindre eller lik 175. Så hvis vi tegner i tallinje, hvor skal x'en vår ligge? Mellom 0 og 75, 175. Det er området vårt. Så hvis vi har en sånn tallinje som ser sånn ut. Der. X der. Og minus 100. 0, 100, 200, 300. Og så skal vi være... X'en er større enn 0. Skal 0 være med, eller skal 0 ikke være med? Ikke være med. Bra. Og, ja. Der da har vi 175. Skal 175 være med, eller skal det ikke være med? Dette er området vårt 0, mindre enn x, mindre eller lik 175. Det er definisjonsområdet vårt. Så du kan ikke velge x hva som helst, du er nødt til å være der. Men hvis vi har x i det området her, da er denne tredjegradsligningen en god modell for den logistiske, det logistiske systemet vi betrakter, og som vi prøver å modellere ved hjelp av matematikk. Nå, folkens, holder vi på å få en viss forståelse hva som ligger i begrepet matematisk modellering. Vi har en virkelighet, vi har et system. Det kan være et logistikksystem, eller det kan være et økonomisystem. Og så vil vi beskrive det ved hjelp av en matematisk funksjon, for eksempel en sånn en. Og så finner vi ut at det her gjenspeiler kostnaden noenlunde, forutsatt at vi heller oss i det området. Da har vi gjort en matematisk modellering. Og ting kan matematisk modelleres for eksempel lineært. Det gjør jobben i mange tilfeller. Det kan være kvadratisk, altså andregradsligning, eller det kan være kubisk, altså tredjegradsligning. Og i dette tilfellet så er det kubisk, altså tredjegradsligning. Så hvis jeg skal plotte den der, bare veldig sånn grovt og skjematisk, oi, sant. Da må vi... Og det vi nød, kan vi gå på side 114 alle sammen. Da må vi lage en verditavel, sånn som dette. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Når vi har en tredjegradsligning av denne typen her nå, holder det da å bare ta en 2-3 punkt, sånn som vi gjør når vi har rette linjer og førstegradsligninger? Nei, da må vi ta ganske mange. Og her har jeg bare tatt en 1, 2, 3, 4, 10 punkt omtrent. Og det må vi i hvert fall ha når ting begynner å svinge så mye. Og hvis vi plotter den der, så ser den sånn ut. Så hvis vi alle slår opp da på side 114, så ser vi på den. Der, så da ser den sånn ut, sånn cirka. Sånn. Og hvis den her hadde gått,
Och visst den här hade gått ner så har den gått sån. Men det gör den inte och där ser vi att en tredje gradsligning, det är ju sån kamelpuckel. Så vi ser att här är kamelpuckeln. Så en tredje gradsligning, den kan typisk vara sån. Som det här. Sån. Eller den kan vara lite annorlunda. Den kan vara sån. Sånn som detta här. Då har vi f av x här och så har vi x här. Och då ser vi att du har en sån kamelpuckel. Och det har vi här så vitt. Vi ser det så vitt här att vi har den ene och så kutter vi av här av grunden som nämnt. Jag tror inte jag har lyst att bruka mer tid på kubiska funktioner. Det är ett plott situation och där må vi plotta ganska mycket. Men bara som grovt sett då. Vi ser detta här en kostnadsfunktion. Vad slags enhet benämning ska det vara på y-axeln här? Nokia. Det tror jag. Det kunde varit dollar, men i alla fall pengar. Och här då. Vad slags benämning är det på x-axeln? Stycke eller antal som inte har något av speciell benämning. Det är bara stycke och antal är en ting för sig själv. Alltså obenämnt. Och då har jag ett sista spörsmål för vi för vi lukkade kapitlet där. Grovt sett, nu ska bara ha analytiska lösningar. Vad är den fasta kostnaden för den bedrifta som är beskrivet av denna kostnadsfunktion k av x. Det är rätt. Det är 12320 och hur finner vi det han på grafen? Där är en skäre y-axeln. Så där kan du skriva på där nå, sätta en pil dit och skriv fasta kostnader. Faste kostnader. Man kan nog förklara med varför är det förnuftigt och rimligt att kalla det punkten där för faste kostnader? Ja, men jag tror inte någon hör det så jag spör igen så kanske andra kan svara för jag tror inte han hörte det så ska jag gjenta det till slut. Hvorfor det punktet der? Hvorfor er det fornuftig å kalle det punktet der for faste kostnader? Veldig godt formulert, og det skal jeg si høyt så alle hører det. Det punktet der, det er de kostnader du har, uansett om du ikke produserer en eneste enhet. Altså når x-en er lik null. Oppstartskostnader kunne det også kanskje vært, men faste kostnader. Det er altså de kostnader du har, uansett, altså før det hele tatt startet produksjon, opprigging eller startskostnader. Skriv gjerne det på det punktet der, for dette er et viktig punkt. Her. Faste kostnader. Nader. Faste kostnader. Da er altså x-en lik null. Altså før du starter å produsere en eneste vare, så har du kostnader. Det er helt rett. Rasjonale funksjoner på side 115. Kan vi slå opp der alle sammen. 115 rasjonale funksjoner. Har dere også hørt om det før? Oppe i hånden har hørt om rasjonale funksjoner. Ja, det er nok en. 30% kanskje. Så har hørt om det. Da skal vi se litt på det. Side 115. Side 115. Rasjonale funksjoner.
rationella funktioner på sida 115. Det kan skrivas på denna formen. Alltså som en bröck. Det är en bröck av en funktion p och en annan funktion q där det är p och q är polynomer. Och vad är ett polynom då? Vad är ett första grads polynom tror du också? Första grads polynom. Vad tror du det är? Ax plus b. Vad tror du ett andra grads polynom är? Ax i andra plus bx plus c. Vad tror du ett tredje grads polynom är? A x i tredje, ja. B x i andra pam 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 pam. Vad tror du ett 17 grads polynom är? A x i 17 och så pam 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 och så helt ner till en konstant till slut. Det är rätt. Men då vill gå rätt på ett exempel för att det här blir väldigt sånt teoretiskt. Ska vi skönna exempel lite bättre och låt oss gå tillbaka till storcentret och tillbaka till exemplet som vi hade för så vi är på sida 115 fortsatt. Och vi ser på exemplet. Och då hade vi alltså total kostnad och det varierar med antal mobiltelefoner som vi köper in till butiken och säljer vidare till kunden. Och vi huskar det var uppgitt som där från den andra uppgiften var nu bara skriver du upp 0,75 gånger x i andra plus 150 gånger x plus 85 000. Det var totalkostnad och jag regnar glatt med att alla sammen vet vad de fasta kostnaderna är till expert i förbindelse med denna jobben här. Och 85 000. Man visste vi nu ska finna genomsnittskostnaderna. Hur ska vi finna genomsnittskostnaden? Eller alltså genomsnittskostnad per mobiltelefon i snitt. Hur ska vi finna det? Dela på antalet, ja. Alltså vi låter säga att vi säljer 760 telefoner eller whatever. Och då har vi liksom totalkostnaden där när vi sätter in x lika 760. Och för att finna då snittkostnaden per mobiltelefon så delar vi på 760. Right? Men nu är vi matematiker och ska ta ett sånt mellansteg. Vi drusar inte på med tal, vi kallar det bara x då, för x kan vara vad som helst. Så det vi kallar genomsnittlig enhetskostnad. Genomsnitt enhetskostnad. Har du hört om begreppet enhetskostnad i ekonomin? Upp med handen, alltså hört om enhetskostnad. Ja, det är 90%. Bra, alltså det är alltså en kostnad per mobiltelefon. Och det kallar vi. Låt oss inte se i kommande akkurat nu, men låt oss tänka själv, visst vi är den första i världen som ska utveckla teorin och ska vi finna på nya goda namn. Och hvis vi ska finna på nya goda namn så må vi ha en förståelse av vad som föregår. Så att det att komma på goda namn sammen är faktiskt ganska god läring. När detta kallas totalkostnad och vi ska nu finna total enhetskostnad. Vad föreslår doker? Vi kan ju bestämma vad vi vill. Men vad föreslår doker att vi ska kalla enhetskostnaden som är totalkostnad som varierar med x och så delar vi bara på antalet. Vad ska vi kalla en karl här? Total enhetskostnad, ja. Det syns ju vara ett gott namn. Och hur ska vi ha en sån kort förkortelse eller kortnotation på det? Vad föreslår doker? Visst detta är TK. Total enhets. Och vad är det som är variabeln där? Ja.
kostnad per mobiltelefon, og det tror vi skal skrive ned, komma, som kostnad, altså vi skriver gjennomsnitt kostnad per mobiltelefon. Så tek det är genomsnittlig kostnad per mobiltelefon. Nu husker jeg ikke hva innkjøpsprisen var da. Til, ja. Ja. Et veldig godt spørsmål, og jeg tror ikke noen hørte det spørsmålet, men jeg skal svare på det i løpet av et minutt. Kanon godt spørsmål. Og det jeg lurer på, når du deler det her på X, hva slags type ligning blir det her da? For dette ligner jo litt på en andre grads ligning, i hvert fall i begynnelsen, og det helt rett. Men jeg skal forklare hvordan type graf det her for det et veldig godt spørsmål. Men det ligger to, kanskje tre minutter frem i tid, så skal jeg svare på det. Kanon bra. Men før vi skal svare på det spørsmålet, så er det viktig for meg at dere forstår og er enige med det vi har bestemt oss for å kalle det her for. Og denne størrelsen er snittprisen på mobiltelefon for ekspert. Fordi at en ting er jo innkjøpskostnaden de har ved å kjøpe det fra Apple. Det koster jo selvfølgelig en pris inn til butikk. Men i tillegg da, så skal jo de også betale annonsering i lokalaviser for å promotere dette her lokalt. I tillegg så skal de betale husleie. Og i tillegg så har du en del faste kostnader, kanskje i forbindelse med transport. Og en del faste kostnader, så før du helt tatt har solgt en mobiltelefon, så må du kanskje for eksempel ha en annonse i lokalaviser eller andre medier. Så har du faste kostnader før du hele tatt har åpnet dørene for salg. Så hvis du baker inn den, alle kostnadene du har, både husleie og lønn og annonseringsutgifter og alt mulig rart, sosiale utgifter, arbeidsgiveravgift, så tar du hele kostnaden og så deler du på 760, eller hva er verden du selger. Da får du den reelle snittkostnaden per mobiltelefon for butikken. Og det kan være lurt da at utsalgspris i hvert fall er større enn det. De ønsker vel sikkert å tjene penger, regner jeg med. Ok, og da har jeg lyst til at vi skal sette inn dette her. Og da har jeg lyst til å se noe vi skal skrive inn der hen. Jeg tror at jeg er nødt til å viske ut det her. For nå skal vi ta og slå opp på side 116. Kan vi slå opp der alle sammen? Øverst på side 116 i kompendiet. Nå skal vi se der øverst på side 116. Side 116. Da blir tek av x det det blir da. En stor brøkstrek. Og dette er brøk, og det har vi lært om i kapittel 1. Og ikke slurv med etasjene her. Er likhetstegnet og brøkstreken, etasjeskilleren, skal være på samme nivå. Ikke slurv med det, for da blir det lett å gjøre feil i brøk. Og på toppen skal stå pam, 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 pam. 0,75x i andre, pluss 150 ganger x, pluss 85.000, og det skal deles på x.
Detta här är ett linjärt led, ett förstegradsled. Detta här är ett konstant led. Det är bara en konstant. Om du vill kan du kalla det nulltegradsled. Det här är ett inverst led. Alltså en över, så står det källaren. Så det där kallas ett inverst led. Eller om du vill ett rational funktion. Det här är alltså rationalt led. Inverst led. Ska se om vi kan skriva lite bättre så folk förstår det jag skriver. Vi skriver här rationalt led skråstrek inverst led. Rationalt är väl kanske det mest officiella. Rationalt led inverst led. Så det betyder att den här enhetskostnaden, den har lite grann rättelinje egenskaper i sig. Det har lite grann konstante led egenskaper i sig. Och det har också lite grann rationale egenskaper i sig. Så den här enhetskostnaden, den är en sum av tre forskjellige ting egentligen. Och när en variabel blir i källaren så blir de blir funktionen ganska annorlunda eller om de står upp i toppetagen. Och sånt som det här blir när vi plottar då tek som funktion av antal sålda mobiltelefoner, då ser den sån ut som det här. Så. Sån ser den ut. Den ser ut som en ser ut kanske som en andregradsligning, men det är det inte. Så då spör jag frågsmålet. Är det någon värdia av x som ni ser att x inte kan ha? Som inte x kan ha i den tillfälle här nu. Eller kan x ha vilken som helst värdi? X kan inte vara noll, nej. Huska dere gyldighetsområdet till den här funktionen här. Är också huska det? Eller tar vi fel här? Nej, det var en andra funktion det. Det var en andra exempel där blandade jag. Vi ska räkna. Man här för att finna enhetskostnaderna. Så är det inte lov att dela på noll. Slik att låt oss säga att vi har sålt noll mobiltelefoner, men vi har fortsatt att utgifta i form av annonsering. Vad har varit kostnaden per mobiltelefon då? Det går inte, men det hade varit liksom uendelig kan du säga då. Vi har uendliga kostnader. För vi har inte sålt en enda mobiltelefon. Men vi har fortsatt haft utgifter. Så då kan du säga faktiskt att vi har haft uendliga utgifter här nu per mobiltelefon. Men x må vara äkta större än 0. Det är vi nödda. 0 går inte. Vi tar oss en paus.